Tjena! Dagens tips. Öka greppstyrka med Bulgarian bag. Och detta är för alla brasilianska jiu-jitsu-utövare, MMA-utövare, men även OCR-utövare. Så ni ska förbereda inför nästa toughest-lopp. Testa dessa övningar. Vi kommer börja med någonting som kallas för monkey grip. Vi kommer ta sidohandtagen, men tummen kommer vara över. Vi går ihop med fötterna. Och så gör vi vanliga curls upp mot näsan. Vi kommer fortsätta med samma grepp. Stå lite bredare, höftbrett ungefär. Vi drar upp säcken och så pressar vi rakt ut. Testa, kör, hör av er och lycka till. Let's move together.